Centern gjorde ju ett utspel här om, jag vet inte om det var, ja, det var i veckan, väl nyligen, i alla fall. I helgen tror jag. Studentexamensutspelet. Alltså man vill ha en studentexamen. Mm. Precis, det här är som man hade nygammalt förslag. Som man hade förr i tiden. Som man hade förr i tiden. Mm. Är det här tramsig konservativ politik? Berätta vad det handlar om. Vad innebär förslaget? Precis, alltså, som jag har förstått det så handlar det om att man vill ha en moderniserad, inom citattecken, form utav studentexamen. Alltså att man vill ha det här slutgiltiga provet för att då kunna ge en mer helhetlig bedömning utav kunskapsnivåerna. Liksom friskolor versus kommunala skolor, så som jag har förstått det. Och jag vet inte om ni kommer ihåg det, men i valrörelsen så hade ju alliansen de här affischerna med alliansen, och så var de här tecknena för play framåt och så vidare, och de rödgröna var liksom bakåtspolning. Det här kan man ju tycka är lite ironiskt om man tittar på den här reformen som ju fanns för exakt 40 år sedan. Då bestämde äldre än Miljöpartiet. Precis, äldre än Miljöpartiet till och med. Och då bestämde vi oss i Sverige för att det här var en ganska korkad idé. Jag skulle fortsätta vidhålla det, att det är en ganska korkad idé. Vi har ju redan nationella prov i Sverige, så att vi har de här systematiserade sätten att titta på kunskap. Men också så tycker jag att man ska se lärande som en längre process och inte bara det här kortsiktiga pluggandet inför prov. Och jag tycker också att det är väldigt märkligt att man inte tar upp på något sätt elevperspektivet på det här. Alltså stressen och pressen som man känner inför ett prov, och att det är de som har formtoppen just den dagen. Men är det inte för slappt i dagens gymnasium? Nej, jag tycker snarare att det är för slappt inom Folkpartiet som driver skolpolitiken idag. Men jag tycker det är bra att Lawrence tar på sig majorens kostym, ja, här. Men jag måste säga det, att jag håller helt med dig, och jag tycker att det, alltså, vi har redan nationella prov idag. Och jag menar, folk stressar ju jättemycket inför nationella prov, och det är ju ganska stor prestationsångest, och där är det ju ändå så att man inte kan sänka, som man gör dåligt ifrån sig eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg hur det är, men det är ju verkligen så här, om man ska lägga hela examen på ett antal prov som kanske är, jag vet inte hur de ska utforma det, men som man kan tänka sig kanske är ämnesskilda och sådär. Det blir väldigt underligt att om man liksom har en dålig dag, om man inte skriver bra, om man inte är bra på att liksom skriva på tid eller vad som helst, att då ska man på något sätt inte få eller ha liksom sämre chans att ta examen. Det känns för mig väldigt, väldigt underligt. Mm. Framförallt så tycker jag att det är väldigt tråkigt att man inte följer den pedagogiska forskningen som visar på att prov är ett extremt trubbigt instrument för att mäta kunskap. Och jag tycker inte att skolan ska behöva vara som en uppkörning där du har en chans att lyckas och sen är det tack och hej, utan det ska vara längre processer. Ska vara en bred motorväg utav möjligheter som man kan få köra på lite i vilken hastighet man vill. Och ja, jag tycker att det är extremt märkligt att det här förslaget inte har blivit så sågat som det förtjänar att bli. Kanske får skriva en artikel själv. Det är bra. Apropå de här valaffischerna, så finns det en ganska rolig rödgrön tecknare. Så han hade gjort en sån, du vet, med pilarna där. Fast alliansens pil, den pekade rakt ut för ett stup. Och sen så var det liksom, ja.